La meva ordine fue en casote. De plin fue yo. Año, sí. Fue como te cuatro años. No fue secret, hombre. Ja, ja. Det är bra. Ja, men så tar man ett minne hemma. Man kommer ihåg hur man har gjort också. Precis. Mask, ja. Om man ska göra ofta, ja. Det är bra att du gör det. Ja, ja, det är klart. Om man bara ska ju syssla någon gång för skojskolor ungefär. Men ska man göra den, ja, precis hela tiden, då är ju... Tack så mycket. Tack så mycket. En fin kväll.